Would you fuck Ricky Rich? I don't know how to respond to that. She doesn't know, I'm sorry. Om Siri inte vet, då vill jag inte, okej? Okay? Jalla, next! Tjena! Tjo! Idag ska vi göra Smash or Pass video. Varför jag har valt att göra Smash or Pass video på den här kanalen är för att vi har säsongpaus. Därför måste jag underhålla er till nästa säsong. Säsong 3 alltså. Are you ready? Yes, I am ready for this. Okej, okay, first off är Odell Beckham. Alltså smash. Smash. 100% smash. Jag smash om han byter hårfärg. Jag smash. Nej, alltså vet du vad det grejen är? Jag vet inte många där ute som inte gillar allt blonda hårfärg, men på min mamma, han är så fucking kattig. Och hans personlighet är... We're not doing that. Nej. Next guy är Nick Norton. Jag vet inte vem det är. Nick Norton, jag ska visa dig. Det här är folk ni har föreslagit, by the way. Det här är inte våra... Förslaget. Vi blev Tony Irving här. Basically, det är det här. Pass. Jag passar så fort. Mm. Alltså, jag tror typ bilen bara... Pass. Jesus Christ. Nej! Faktiskt, nej. No! No, God! Frank Ocean. Smash, 100%. Det där är typ min dröm pojkvän, bokstavligen. Oh my god, Frank Ocean. Hans musik, hans röst. Alltså, hans personlighet. Alltså, allt vad de vill vara fucking smash. Okej, okay? Frank Ocean är en 100% smash. Alltså, jag smashar. Next är... Don V. Alltså jag tror verkligen jag kommer spy. Alltså jag vet inte vem som skulle smasha den här människan. Men alltså... Jo, alltså han är ju den här... Nej, alltså usch. Han är ju som de här One Direction killar typ. Nej, den här killen... One Direction. Nej. Alltså jag kan förstå varför folk skulle smash, men jag pass och du pass. Ja. Okej. Sorry. Nej, vet du vad? I ain't sorry. Next är Adrian från X on the Beach. Vänta, hur ser han ut? I'll show you. Yeah, you gotta show me. I got you. Cause I don't watch X on the Beach at all, faktiskt. Jag var tillsammans med den här Jasse. Jaha, han! Jag vet vem det är nu, för jag kollar på Jasses right YouTube. Here. Han. Jag vet inte. Nej, han är inte min typ. Jag pass, för jag tror att han är kortare än mig. Och... Ja. Det där är någonting du inte gillar när en kille är kortare än dig, eller? Nej, jag tar inte, tyvärr. Next är Steve Harvey. Vänta. Är det han som råkade säga fel på Miss Universe? Jag har ingen aning, men jag ska visa dig. Steve Harvey! Alltså, jag har det namnet. Jag tror jag vet vem det är. Gammal. Ja, men det är han. Nej, nej, nej. Jag pass, för att han inte är snygg. Alltså, jag är ingen sugar babe. Hade han varit snygg... Jag hade smash för att han har värsta personligheten. Alltså han är typ lika gammal som min morfar. Precis, så han är inte snygg just nu för tillfället. Och han har aldrig varit det. Han har aldrig varit en pretty guy. Han sa själv att han har alltid fått tjejer genom sin humor. Men det där kan jag tro på, för han är väldigt rolig. Han är en fett rolig person. Jag gillar hans humor och hans personlighet. Hans personlighet i en yngre person hade funkat perfekt. Men han, nej. Sorry, you could be my grandpa. Pass. Elias Abbas. Hur ser han ut? Vänta. Elias Abbas. Aha. Han verkar jätteliten. Alltså, jag säger bara, även om jag hade haft en kontakt så hade jag inte kommit närmare, okej? Okay. Han är ju cute fast han är jätteliten. Inte min typ. Sorry. Han får säkert tjejer. Next, han är för liten för att jag ska... Kolla på så här. Don't wanna catch a case. Next är Denzel Washington. Kan vi visa en bild på Denzel Washington? Kan vi bara pull up en fucking bild? Fuck. Nej, kan vi bara pull up en bild bara så att jag är säker på att jag har rätt person i mitt huvud nu. Bara så att jag inte typ snälla, rara Denzel. Kan du ens glömma hans ansikte? Snälla, har du sett han i Training Day? Nej. Jaha, han är smash. Han är en zäri. Alltså han är en double smash. Ja. Nej, han är faktiskt, han är såhär, Steve Harvey är lite för gammal, men
Denzel Washington i Star Trek. Jag skiter i hur gammal Denzel blir. I will still smash it. Du ska börja. Inte. Nej, om alltså, han kan, om han är kapabel till det. För det. Aha, it's just, sometimes you can get it up. But then you have Viagra. Jag skiter i, alltså Denzel, va? King Kong ain't got shit on me, va? Den Denzel. Nej, Denzel faktiskt är en smash. Denzel är en sån där kille, jag svär. Han kommer fram till mitt hus och han säger till mig. Du kommer ut nu, vi ska ut nu. Jag kommer gå ut, jag vill inte ha en frågan. Han behöver inte fråga mig. She's there, we're arms what? And legs open, guys. Denzel är sjuk, oavsett ålder. Hur gammal är han? Han är gammal alltså. Kolla hur gammal han är först, för jag vet inte om jag smashar. Om han är såhär över typ 50 känner jag bara såhär, vet du vad, alltså nej. Va? 100% han är över 50. Hur gammal är han? Han är född 54, han är äldre än min pappa, min mamma. Men han är jättegammal. Alltså, är han typ alltså, 70-80? Nej, men typ 60-någonting. Okej. Okay. Jag... Vänta. Abo. Hur gammal är man när man är född 54? Min matte suger. Där, 63 år. Pension in this bitch, I will take that cash. Du bara, jag kommer ta hans pengar till nästa säsong av Chefs. Nej, alltså jag hade typ... Nej. Oh my god, du pratar med den enda personen som är 63 som jag hade smashat. Det finns säkert flera som kanske inte är kända, men jag skojar. Denzel, jag vet inte. Denzel, det är hans personlighet och hans looks, sanningen, jag kan inte. Han är every black girl's dream. Jag generaliserar, get the fuck out. Next är Michael B. Jordan. Alex, alltså vet du, det där är inte som fråga. Smash. Abbe blatt lite om. Varför gör du så mot mig när jag dricker? That shit ain't fair. Ja, oh, det är på gud. Abbe, pass. Ja, pass. Jag behöver vi ens förklara. Nej. Pass. Jag vet en. Donald Trump. Jag hade inte smashat Donald Trump. Pass! Alltså jag hade gjort en riktig, alltså jag hade gjort nej med min för att sparka. Du sa att jag gillar bara äldre män, men obviously, det har inte med ålder att göra. Nej, men du kanske inte gillar äldre män med peruk som är orangea. Like if you look like a fucking pumpkin, like it's not Halloween bitch. It's almost Christmas, okay? Off with your fucking orange skin. Jag tror inte han skulle smash mig heller. Jo, jag tror att han hade smashed dig, för han är en sån där white privileged man som typ säkert tycker det är så exotiskt och sexigt med typ en svart tjej, förstår du? Han är en sån där kille, jag ser det. Mamma stadig ser det på honom. He's just mad because black girls don't wanna smash. I'm just saying, that's the truth. No Mexican bitch, no black girl, no nothing wanna smash you, okay? Han är salty. Mhm, den enda som vill smash är Melania Trump och inte ens hon vill hålla, hon vill inte ens smash honom eller hon vill inte ens hålla hans hand. Jag tror han tvingar henne att vara tillsammans. Ja, 100%. Hon är tillsammans med honom för fucking para. Jag vet vad hon är. She's a sugar baby. Janis, det där är förtal. She's allegedly a sugar baby. Okej. Okay. Upphav. Alex är inte lätt. Men jag kan bara säga en sak. Alltså, om jag ens var straight. Alltså, hon är sån där tjej. Alltså, det är större chans att jag skulle välja att ta mitt liv. Än att ens stoppa mina genitals ner henne. Jag vill bara säga det till er där ute som undrade om vi ville smash or pass henne. Att hon är definitivt, hon är inte ens en pass. Hon är en sån där riktig såhär, alltså. Okej, okay. Kanye West. Och jag bara okej. Okay. Nej, så pass, alltså pass. Jay-Z då, skulle du smasha or passa? Alltså jag skulle inte vilja förstöra deras förhållande. Så jag hade inte smashat om han ville smasha med mig. Seriöst, skit i det där. Eller vet du vad jag hade gjort, jag hade utpressat honom på pengar. Kan vi ha det som ett alternativ? Vad är det med dig? Vilken svart själ. Jag hade bara, jag kommer läcka det här till fucking internet om inte du ger mig para. Och så skulle jag ge mig para och sen hade jag gått till Beyoncé och bara listen queen. Yo man, try to cheat with me, he gay as fuck, leave him. Och sen hade hon bara mhm, och så hade jag tagit mina para, jag hade taggat, Jay-Z hade blivit lämnad och... Fan. Why so evil? That's just how I am. J-Hus. Han är faktiskt inte min tur. Jay Huss! I would not smash him. Jag ska smash han i mörkret. Låt mig explain myself. Jag var på en konsert, okej? Okay? Okej, okay, berätta. Jay Huss performed. Han uppträder. Han är skitful egentligen. Han själv säger, I'm an ugly man with sexy money.
Han står på scen, det är mörk belysning, men sen det finns en light som visar typ hans axlar och sådär. Mm. Och jag gillar sånt där, okej? Okej, alltså hans... Yani hans fysik eller vad man säger, hans kropp är nice. Mm. Hans hudfärg är nice. Han står bara och rappar som en man. Okay. Så hela han är nice förutom hans ansikte basically. Så i mörk belysning så går det att smasha honom. Och okay, vi avslutar med före detta första svarta presidenten i USA. Obama. We're getting smashed every day of the week. Alltså du heter Smash Obama, eller? Han har fett med swag, har du sett honom eller? Nej, på alla hans intervjuer. Han har fucking swag, okej? Okay? När han hälsar på folk såhär. Like, like på du. Förstå. Så det betyder he still got it, okej? Okay? He got it. He gets smashed. Okay. Han har swag, come on. Okej, okej, men okej. Och nej, jag har inte daddy issues för att jag gillar det. I think we're gonna end on that note. Okej, okay, guys, jag hoppas ni gillade Smash or Pass videon. Om ni gillar sånt här, om ni vill se mer utav sånt här, så får ni likea skiten, prenumerera och tryck på notisgrejen också, så att ni kan få en pling varje gång jag lägger upp en video. Och det här var skitkul, tack för att du kom Janice. Alltså, tack för att du kom hem till mig, du är hemma hos mig. Tack för att jag får vara med på kanalen. Som ni ser så har vi druckit för mycket av sånt här. Därför. Min energi är typ här uppe, jag vill göra en till video. Men, jag snålar idag, okej? Okay? That's it för idag. By the way, kommentera också vad ni vill se framöver. Peace! Peace out, 8 sound! Yeah!